1978 var ett år som jag särskilt kommer ihåg. Det var det året vi hade tre påvar under samma år, och det var samma år som jag fick mitt körkort. I augusti månad 1978 avled Paulus den sjätte, och jag befann mig i Rom och fick nåden att vara med på hans begravning. När jag kom hem, och senare cirka en månad efteråt, när jag satt med min körskollärare i bilen, så tittade han på mig. Han visste att jag var katolik, och då sa han: påven har dött igen. Dött igen, frågade jag. Jag tror att påven var ganska så död när jag såg honom i Rom. Nej, sa körskolläraren, han har dött igen. Och naturligtvis menade han då den nyvalde påven Johannes Paulus den första. Lite senare så skulle vi få se en polack på Petri tron, Johannes Paulus den andra. Och den hälsning han gav, det tog han från den uppståndne frälsaren. Nonna beate paura, var inte rädda. Och det var detta program som Johannes Paulus hade under hela sitt pontifikat. Var inte rädda. Vid ett tillfälle så sa han: ge inte vika för missmod och oro. Kom ihåg att vi är påskens folk, och vår segersång är halleluja. Lova Herren. Ja, Jesus, han presenterar sig för kvinnorna i det evangelium vi brukar läsa på annan dag påsk och säger: var inte rädda. Jesus säger det ett flertal gånger: lita på mig, var inte rädda. Han säger det inte bara för att naturligtvis kvinnorna skulle bli skrämda över att se en som har uppstått från de döda, om det verkligen var han. Utan han säger det som ett livsprogram. Ett livsprogram som kanske är lätt att säga, men om man har genomlidit det som Jesus genomled, det vi firade bland annat på skärtorsdagen och långfredagen, att bli förrådd, övergiven av de närmaste, att bli utsatt för hån och bli förkastad av alla, hela samhället, att bli pryglad, torterad och senare avrättad med korsfästelsen, då kan man nog ha en rätt bakgrund att säga: var inte rädda. Detta är påskens riktiga budskap. En läkare sa till mig en gång att de mediciner som han skriver ut, de flesta de har med oro att göra. Människor har sån ångest inom sig. Och denna ångest förvandlas till sjukdomar, till fysiska sjukdomar, psykosomatiska sjukdomar. Varför har vi sån ångest? Ja, vi är oroliga över om vårt liv är meningslöst eller inte. Vad det ska bli, hur det ska utvecklas. Hur ska det gå för våra nära och kära? Hur ska vi klara oss? Det är en lång lista på saker som oroar oss. Och Jesus säger dagligen till oss: var inte oroliga. Jag har besegrat allt. Jag är triumferande kärlek i allt. Och allting du behöver gå igenom, ser det inte som ett misslyckande. Herren själv kan ju säga det. En av dem som fick höra dessa orden på ett annat sätt, det var den gode rövaren, den som vi i historien kallar för Dismas. Han hade ett förlorat liv, ett misslyckat liv. Och han har den stora nåden att få vända sig till Herren och säger: men Jesus, kom ihåg mig när du kommer med ditt rike. Och vi vet vad Jesus svarade: sannoliken, idag ska du vara med mig i paradiset. Jesus säger det till var och en av oss, oavsett hur misslyckat vi tycker vårt liv är, eller meningslöst, eller det vi går igenom, det trycker ner oss på olika sätt. Men Jesus säger ändå: var inte rädd, ty idag ska du vara med mig i paradiset. Må påskens glädje genomsyra våra liv. Må den ge oss hopp om att det som vi lever här är inte allt. Det är bara en förberedelse, en förgård till det som ska bli det som Paulus säger så vackert. Det är inget öga har sett, inget öra har hört, ingen har kunnat lista ut och tänka ut
Det har Gud förberett för dem som älskar honom. Låt oss älska Gud i vårt hopp, i vår tro, i vår kärlek. Att vi lägger allting i hans händer och avslutar varje stund, varje dag med den här intentionen. Fader, i dina händer anbefaller jag min ande. Det är att lita på honom. Må Herren välsigna oss alla och ge oss nytt hopp i vårt samhälle, oavsett kriser, ekonomiska eller inte. För Herren säger till oss alla, han säger till hela världen, var inte rädda.